Conco CrossFit. Och idag på passet kommer det vara en jävla massa marklyft. Och preppen innan, mobility-uppdraget, blir att mobilisera lite baksida lår. Och det ska vi göra för att det är en av de största anledningarna till att man har svårt att bibehålla sin neutrala ryggrad i ett marklyft. Utan man rundar ryggen. För vi blir väldigt strama i just baksida lår av allt sittande som vi gör. Så det är väldigt många som är väldigt strama där. Vi kommer att använda en foamroller. Det är bara att sätta sig och rulla. Tänk att man rullar från knät ner till rumpan. Så rullar man insida och utsida. Försöker hitta ömma punkter. Ge sig själv en liten triggerpunktsbehandling. Och när man hittar den ömma punkten så hänger man kvar där lite. För att se om man kan matta den känslan. Så vill vi skära muskelfibrerna tvärs för och inte rulla längs med utan skära i sidled. Så lägger man kanske 2 minuter per ben på det så blir man lite mjukare här bak. Har lättare att komma in i sina positioner i marklyftet. Lycka till!